Det är ju så att tittar jag på min portfölj så på en månad tillbaka så ligger jag minus 116 000 kronor. Och på en vecka minus 73 000 kronor. Men världen går ju inte under för det. Nej, jag lever, jag har mat på bordet, jag klarar mig. I dagens video så ska jag prata om sex stycken aktier som jag ligger back i. Jag tänkte visa dig helt enkelt de här aktierna som jag ligger minus i. Och ja, ifall du har haft en tuff börsmånad, september är ju faktiskt den första månaden nu som det har gått neråt på börsen under det här året. Så kanske du får en liten bättre magkänsla när du ser att det är inte bara du som ligger i rött för den här månaden. Och vi slog ju precis 25 000 prenumeranter på den här kanalen, så tack så mycket till dig som prenumererar. Men jag vet att det finns folk som inte prenumererar på den här kanalen, så om du känner någon som inte prenumererar, säg till dem, prenumerera på Spar Cash på YouTube. Vi firar det med en liten Coca-Cola. Och nej, videon är inte sponsrad av Coca-Cola. Men if you're looking Coca-Cola and you want to sponsor me, just call me, you know my number. Den första aktien som jag ligger back i, det är ju då Waystream Holding. Ja, och Waystream Holding, den köpte jag in mig i under det här året. Jag gick in på absoluta toppen där. 5 000 kronor köpte jag in mig för i juli. Och ja, det var ju så att Waystream gick ju väldigt bra här ifrån våren och fram till sommaren då. Och det är ett litet mindre företag som håller på med fiber och switchar och routrar och grejer. Och de håller på och växer och jag tyckte att det var ett intressant företag så jag köpte in mig lite grann. Och det här är min absolut minsta investering just nu. Jag har investerat drygt 11 000 kronor och jag ligger back med bara typ 4% nu, så det är inte så farligt. Jag har ju snittat ner mig lite över tid som du kan se här i den här grafen. Och Waystream Holding, de har ju en rapport om 13 dagar den 14 oktober, så får vi se hur deras finanser ser ut. Och utifrån den rapporten så kommer jag att omvärdera min investering, kanske köpa mer, kanske köpa mindre, eller sälja. Eller så ligger jag bara lugnt som jag brukar göra. Det här ska vi hålla koll på och se ifall det blir bra. Nästa aktie som jag ligger back på, det är Evolution. Evolution har jag ju börjat investera i år. De har ju gått väldigt bra, plus 65%. Men som vi ser här så hoppade jag ju in då. Jag köpte ju faktiskt en aktie och jag tror att det var den dagen i maj när Evolution gick ner typ 10% på en dag. Då valde jag att hoppa in. Jag tyckte att den kom ner ganska mycket. Och sen så har det varit ganska slagig kurs nu i Evolution under senaste månaderna. Och som du ser här i grafen så är det ju så att jag har investerat lite mer över tid. Jag ligger back just nu minus 6% typ. Jag har investerat ganska mycket i Evolution, närmare sagt drygt 91 000 kronor. Jag ligger back 6 500. Det får man ta. Hoppar vi vidare till nästa aktie som jag ligger back i så är det Nepa. Nepa, det är en konsult inom varumärkesoptimering. Och de håller ju på att de har ju partnerskap med lite större varumärken och sådär. Och senast så tror jag att de fick ett avtal med Svenska Spel, tror jag. Vi ska kolla här. På nyheterna så har jag för mig att man kan se det. Jajamän, Svenska Spel jobbar de lite med och en mängd andra intressanta aktörer. Och Nepa, ja, jag fick nys om Nepa på Twitter utav lite intressanta profiler. Jag valde att köpa in mig på den absoluta toppen som vanligt, det är Classic mig. Och min strategi är ju då att inte investera för mycket pengar utan går in med några tusenlappar. Och sen får jag se hur det urartar sig helt enkelt. Jag har köpt en gång till och håller lite utkik här på Nepa framöver. De har ju rapport i november så får vi se hur deras verksamhet går då helt enkelt. Nästa aktie som jag ligger back i det är MAG Interactive. MAG Interactive, det är också ett intressant en liten bevakningspost som har vuxit sig lite tyngre. Jag gick ju in här då i somras med och vad har jag gjort där? Jo, jag har skalat in mig allt mer och mer under sommaren och hösten.
Så nu har jag lite drygt 21 000 kronor investerat där och ligger back 18% i MAG Interactive. MAG Interactive, de håller ju på med spel, typ Quizkampen kanske du känner igen. Primetime äger de ju också. Och de finns i en hel del länder och vad jag har sett så är det så att MAG Interactive spel faktiskt, eller deras främsta spel, alltså Quiz Duel eller Quizkampen, har börjat att gå uppåt lite grann på App Store, så att det är allt fler som väljer att spela Quiz Duel och det är så de tjänar sina pengar, genom annonser i de här spelen och sådär då. Det är ett intressant företag som ska bli kul att se. Om 19 dagar har de sin rapport hur de lyckas med sin verksamhet. Men de har nog lite kvar att bevisa innan jag går in allt för tyngre i de här. Nästa aktie som jag ligger back i, det är ZignSec. Och nu börjar vi komma in på riktigt stora positioner här. ZignSec, det är ju en av mina tyngsta investeringar som jag har gjort. I klass med Evolution faktiskt. Och ja, även här så ser vi då i år så gick jag började att trappa in mig här i våras. Och då gick jag in med drygt 5 000 kronor. Sen har jag sizat in mig lite mer under sommaren och hösten. Och jag har drygt 88 000 kronor investerat i ZignSec. Här ligger jag 20% back, så jag ligger drygt 18 000 kronor back just nu. De har också rapport i november, så vi får se. Jag tycker att det är intressant därför att ZignSec har signat en del avtal med intressanta företag, senast idag faktiskt med en revisionsbyrå som heter Grant Thornton. Och de har väldigt intressanta produkter som jag tror kan skala bra på sikt. ZignSec, de har då en mängd olika lösningar till olika företag, till exempel BankID-lösningar. Så om ett företag vill ha en inloggning med BankID, ja, då kan de hjälpa till med att få det här på plats. Men också Know Your Customer-lösningar och anti-money laundering och mycket sådana verifieringar och ja, hålla koll på olika privatpersoner på nätet då. I en mängd olika länder och sådär. Jag tror att de kan vara intressanta på sikt. De har en väldigt intressant digital affärsmodell och jag gillar dem helt enkelt. Vi får se hur det blir framöver. Här ligger jag väldigt mycket back och ja, jag kan förlora väldigt mycket pengar om det går åt pipsvängen här. Men vi får hoppas att de lyckas prestera bättre på sikt. Och den sista snedgungan, den sista aktien, det är den, oj, herregud, här ligger jag back ordentligt. Minus 47%. Inte absolut mest i kronor, men här ligger jag back ordentligt i procent. Angler Gaming, spelbolag. Ja, jag köpte in mig redan i februari första gången. Gick in lite mer under våren där i maj. Sen så har jag snittat ner mig lite grann. Och det ska bli intressant att se hur de här lyckas att leverera under nästa rapport med. Det är ju så att Angler, de klagade ju lite på att de inte tjänade så mycket pengar under sommaren, vilket gjorde att de fick vinstvarna, det vill säga att de varnade för att de inte kommer tjäna så mycket pengar som man förväntar sig att de ska göra. Och det fick då kursen att falla fritt, som du kan se här. Och det var inte så roligt, men vad fan. Det är sånt som man får ta när man är på börsen. Om man inte klarar av att vissa aktier går ner 10%, 20%, ja men då kanske man inte ska ha aktier helt enkelt. Ja, det är inte så lätt när aktier går upp och ner. Det är ju roligt när de går upp, men det är inte så kul när de går ner. Men man måste också acceptera det, att det är så börsen funkar. Är det så att man inte klarar av att ha aktier, att ha en position där du ligger minus 20% till exempel, då kanske det är bättre att man satsar på fonder. Så tips då för att inte ligga back, det är att du inte investerar så tungt på en gång, utan du går in med lite mindre summor och sen så över tid så köper du lite hela tiden, så att du går både när det går upp och när det går ner så investerar du. Om det är så att du tycker det är jobbigt att börsen har gått ner lite grann, så har jag ju en grej på min Instagram. Om du går in och följer mig på Instagram så har vi ju en post där, så att jag har ju 2 sådana aktieböcker. Nu ligger de i ett annat rum, men det är ju då den här boken, Hur alla svenskar kan bli miljonärer, som du kan vinna ifall du går med där och taggar någon kompis och sådär. Och jag gör ju fler sådana här giveaways då och då. Så följ mig gärna på Instagram och håll koll. Och där brukar jag ofta lägga ut hur det går för mig på börsen på en dag och sådär. Och ifall jag köper och säljer någonting mer och nytt och så. Jag hoppas att du har lärt dig någonting med den här videon. Och ja, jag hoppas att du har det gött. Tack så mycket för att du har tittat. Ciao!
Ja,